Runt om på vår jord finns det olika klimat och naturlandskap. De kallas för naturtyper. I den här filmen ska vi lära oss om skog, som är en av jordens största naturtyper. Vi börjar med att gå igenom vad skog egentligen är. För det består av mycket mer än bara träd. Exempelvis djur och vattendrag. Vi ska också gå igenom de olika skikt som skogen är uppbyggd av, som fältskiktet och buskskiktet, och hur de skiljer sig åt. Skogen är en mycket viktig resurs, framförallt för klimatet. Skogen tar hand om en del av den koldioxid som vi släpper ut när vi bland annat förbränner fossila bränslen. Då tillverkar skogen också syre när den skapar sin egen näring i den process som kallas fotosyntesen. Vi lär oss också på vilka andra sätt skogen är viktig för oss. Till sist lär vi oss om olika skogstyper. Barrskog. Lövskog. Och regnskog. Och vilka egenskaper de har.